Hej, jag heter Ola Holmlund och är vd på Lipidor. Jag tänkte dra en kortare företagspresentation för er på cirka 15 minuter som jag hoppas ni tar tid att titta på. För någon vecka sedan så meddelade vi marknaden att vi hade varit framgångsrika i vårt arbete att söka efter garantikonsortium för vår nya emission som ska gå ut nu. Och jag kommer återkomma lite med detaljerna runt den. Men vi kommer söka 58 miljoner kronor och har garanterat 38. Och de 38 täcker hela den nya fas 3-studien som vi hade tänkt göra plus de operationella kostnaderna. Så att det här var otroligt goda nyheter. Och ni som har följt oss vet att för ungefär 1,5 år sedan så presenterade vi data från en fas 3-studie som inte nådde hela vägen fram. Sen har det varit turbulenta tider. Och jag kommer återkomma till en del av de bitarna under den här presentationen. Vi arbetar med generiska preparat. Och i och med att vi har en formuleringsplattform som är helt unik i form av en spray där man kan göra hudkräm som torkar väldigt snabbt så kallar vi det för supergenerika. Generiska preparat är ju preparat där den originalpatentet har gått ut. Och då har man gjort alla de här kliniska studierna. Det är välkända läkemedelssubstanser. Det är mycket som är skrivet runt de här. Så att oftast kan man då gå väldigt mycket snabbare framåt i det kliniska utvecklingsarbetet. Som vi till exempel har, går direkt från egentligen preklinik rakt in i en fas 3. Byggt på att alla de här säkerhetsstudierna för de här läkemedelssubstanserna har redan gjorts. Vi är ett litet men väldigt erfaret team. Vi grundades 2009 från en konstellation av Karolinska institutet och Stockholms universitet. Vi gick in på vår börsintroduktion 2019. Jag har varit med sedan september 2018. Och vi fokuserar nu på att ta fram läkemedel, hudläkemedel eller kandidater för hudläkemedel för utlicensiering och främst då inom psoriasis. Aquano är den formulering som de här två grupperna tog fram 2009. Den är välpatenterad. Det är en helt unik sprayformulering. Och viktigt också för er som kanske inte har följt oss och så tänker så här, men nu ska ni gå på en ny fas 3 och ni är relativt litet team. Vi har redan gjort två stycken fas 3-er. Den första på en produkt som var en monoterapi och den andra på som var vår kombinationspreparat, som var vår stora blockbuster där vi misslyckades. Men tidsmässigt och allting höll vi. Så att vi är övertygade om att själva teamet kommer klara av det här. Vi har också kommersiellt erfarenhet. Vi har ett licensavtal med Menarini Relife som vi var väldigt stolta över att lyckas förhandla under själva covid. Så att det här var det absolut största avtalet som jag har förhandlat fram, men också där man inte träffade varandra. Så det var en väldigt spännande upplevelse och någonting som vi är väldigt stolta över. Efter det här studieresultatet så beslöt vi att vi skulle lägga allt fokus på den kandidat som hade kommit längst fram där vi precis misslyckades med den studien. Vi tror fortfarande väldigt mycket på den. Så nu är allt fokus på psoriasis. Det här är en kronisk sjukdom. Den har en prevalens på ungefär 2%. 60% av patienterna använder hudläkemedel i den här gruppen. Det är en växande marknad på cirka 6,5%. Det är en behandling som man gör. Man botar inte utan man behandlar inflammation och symptom. Och marknaden i sig är väldigt intressant för ett litet bolag som oss. Den är cirka 9 miljarder. Vi täcker 75% av den marknaden redan med licensavtal med Menarini Relife. Och jag tror någonting som var väldigt viktigt i det här är att när vi tittar på, nu när vi kommer bli lite försenade när vi ska göra ytterligare en ny fas 3-studie, är att själva landskapet för de här produkterna kommer se likadant ut om ett par år. Det är ingenting nytt eller någonting annat som är på väg ut som skulle kunna ställa till det för oss. Och därav så finns det fortfarande ett stort intresse för vår kandidat. Dels från Menarini Relife men även från andra läkemedelsbolag som hör av sig till mig och frågar om det finns möjlighet att licensiera. Men låt oss backa lite, jag ska ta lite vatten här, till vad som hände i oktober 2022.
Vi träffade statistikerna och vi förstod att resultatet inte nådde hela vägen fram. Vi var 4 procentenheter från att ha en lyckad studie. Så vi hade då, som man säger, ett bra, ett kraftfullt resultat, eller vad man ska säga. Jag ska försöka hitta ordet sen lite senare. Men vilket visade att vår formulering faktiskt funkade. Det hade varit värre om man hade varit likvärdig med en placebo. Då hade ju frågetecknare varit om man har hittat rätt eller inte. Men vi började också jämföra tidigare studier med liknande produkter, som till exempel Divobet, som var en av de första produkterna som kom ut från Leo i den här typen av kombination, och även Winsora från MC2 och även tidigare Enstellar-studier. Och där såg vi att den studien som vi hade gjort mot Enstellar, vi var inte riktigt lika bra som Enstellar, men vi var bättre än Divobet och vi var bättre än Winsora när man jämför studier, vad heter det, på ett så kallat desktop, mellan sitta och titta på siffrorna. Vi har inte gjort någon klinisk studie mellan dem, och då kan det såklart slå. Så att då började jag fråga Menarini Real Life om det finns en möjlighet att kanske göra en studie direkt mot Divobet. Men rätt snabbt kom de fram och sa att nej, det är inte tillräckligt intressant för oss, utan vi vill att ni gör en ny studie om vi ska vara med Enstellar, som är ett högprisprodukt där man har möjlighet att få ett högre pris för er supergenerika produkt då, eller kandidat. Det var en viktig milstolpe för oss, för då visste vi att då måste vi försöka hitta ytterligare. Då måste vi förstå varför det inte gick bra. Och vi måste hitta en formulering som går bra. Och då satte teamet igång att jobba väldigt intensivt med att titta på olika formuleringar och se vad är det som vi gick fel på. Och relativt snabbt så förstod vi att det är samma läkemedelssubstans, det är lika mycket läkemedelssubstans. Så varför blir det inte resultatet detsamma? Vi har sett tidigare på vissa prekliniska studier att Aquano, som vår formulering heter, driver läkemedelssubstanserna relativt snabbt genom hudlagren. Och det var då vi förstod att vår formulering behåller inte läkemedelssubstanserna tillräckligt länge där de gör nytta. Och då började vi titta på hur kan vi kunna göra den här formuleringen lite långsammare, behålla läkemedelssubstanserna mer lik värdet som Enstellar har. Enstellar är ju då ett form av rakskum, som när man smötar in det så blir det en kräm eller salva. Även om det är då lite smetigt, så gjorde det jobbet att behålla läkemedelssubstanserna tillräckligt länge. Vi hittade rätt på formulering. Vi har gjort ett antal olika prekliniska arbeten. Vi är väldigt säkra på att vi har hittat rätt. Styrelsen tog beslut på att den här formuleringen, när vi har presenterat för dem, är den ni ska gå med. Och tittar man då på de här graferna, så ser man att den ljusblåa var originalprodukten AKP02 som vi gjorde studien jämförde med Enstellar. Och där ser ni att man inte nådde hela vägen fram. Och nu med AKP02G2 så är vi mer likvärdig, och tänker på att det var bara 4% ifrån som vi hade behövt nå för att kunna använda studien till att registrera. Så här är vi väldigt säkra på att vi har hittat rätt. Sen är det då, det räcker inte bara med att vdn tycker det, utan vi måste gå igenom en fas 3-studie. En fas 3-studie är alltid risk på. Det är inte tusentals patienter, så finns alltid en statistisk risk också, ska man vara medveten om. Men från formuleringssida och att vi har tagit fram en ny kandidat som vi tror väldigt mycket på, där är vi säkra. Låt oss gå in lite och titta på vår affärsmodell. Vi tar fram läkemedelskandidater. Vi är ett litet effektivt team som inte hanterar läkemedel. Vi har inte den kvalitetssäkringssystem som krävs. Utan här har man möjlighet att istället arbeta med större läkemedelsbolag som är duktiga på att marknadsföra och registrera produkten. Och det gör vi med Menarini Real Life. Och de betalar i sin tur då en licensavgift till oss när de säljer, som är på deras toplinesförsäljning, når relativt snabbt över 10% till oss intäkter från deras toplinesförsäljning. Och sen så jobbar vi ihop med Arena, där vi har investerat mycket pengar för att ha just den här GMP-tillverkningen, som är väldigt viktigt.
Så i de här modellerna så får du oftast en signing fee, du får en royalty-sats som i det här fallet är väldigt högt. I och med att vi ligger nära marknaden så har vi lyckats förhandla att den ligger högt. Och vi har även säljmilstolpar. Så varför tycker vi eller jag att ni ska investera i Lipidor? Vi har en väldigt tydlig fokusstrategi. Vi kommer inte att använda våra resurser till någonting annat. Allt fokus nu på att ta den här nya AKP-02G2 igenom en ny fas 3-studie. Vi är väldigt säkra på att vi har hittat rätt med i det här prekliniska arbetet med en formulering som är långsammare än den ursprungliga. Men också väldigt viktigt, som fortfarande har de properties som är viktiga att konkurrera med. Så att den nya formuleringen, hör och häpna, torkar ännu snabbare än den ursprungliga. Så det var ju väldigt positivt, för att vi vill ju inte göra någonting som blir mer likt en kräm eller salva. Utan vi vill ha det här så att det torkar snabbt, så att det ger de här patientfördelarna som kan driva en bra marknad, så att vi får en tar mycket marknadsandelar helt enkelt. Samarbetar med Menarini Real Life, så vi täcker 75% av marknaden redan. Vi kommer föra dialoger på övriga marknader, se om vi kan öka det ytterligare. Och vi är väldigt nära marknaden. Jag kommer komma in på nästa slide en liten tidsmilstolpa, så ni ser ungefär hur snabbt det här kommer gå. Och vi har en stark patentportfölj. Och någonting gott som också kom ut av det här relativt dåliga att misslyckat med en fas 3-studie var att i det prekliniska arbetet så såg vi möjligheten att lämna in ytterligare en patentapplikation som, om vi blir framgångsrika med den, ger oss skydd hela vägen in till 2043. Så det var väldigt positivt. Om vi tittar på tidsmässigt så mötte vi Läkemedelsverket i juni 2023, gick igenom studieupplägget, fick okej eller fick att de tyckte att den var välarbetat studieupplägg. Styrelsen tog beslut på en final formulering redan i juli 2023. Och sen så har vi jobbat väldigt intensivt med att se hur vi ska finansiera upp den här verksamheten. Nu har vi då lyckats med det och ska gå in i den här emissionen. Start av den här nya fas 3-studien redan under Q2 2024. Vi är redan igång. Vi får se när första patienten kommer in. Vi har fått från de som vi jobbar med, den här kliniska research organization som de heter, de som gör studien åt oss, så har bekräftat att om de får ner med prövningsmaterial i augusti så ska vi ha ett resultat i Q1 2025, vilket är superpositivt och är väldigt nära. Och sen därefter tar arbetet Menarini Real Life tar tag då i det här arbetet att börja produktregistrera de här produkterna, för det är deras arbete. Och sen när det väl är registrerat, då kommer de sköta all sälj och marknadsföring. Så vårt arbete är egentligen avklarat där. Vi har ett väldigt starkt, litet team, men starkt. Jag tror att det var 3 av 4 här har varit med innan IPO sedan 2018. Lotta har varit med nu både som konsult och anställd CFO i snart 2,5 år. Vi har en stark styrelse som leds av Fredrik Sjövall. Många år i erfarenhet både som vd och inom 10-tal år som ordförande i diverse bolag. Ola Flink som har varit väldigt involverad historiskt i Astra på att utveckla läkemedel. Både Gunilla Lundmark, Otto Skolling, också kända profiler, sitter i flera styrelser. Och så Dennis Anglioletti som också är väldigt kunnig, som jobbar på Cerbius, som är en av våra samarbetspartner. Låt oss gå över lite på emissionen. Så att när jag sa att vi hade lyckats med finansieringen så var en sak som jag kanske inte tog upp som är viktigt att ta med. Och det är det att vi kommer ha ett samarbetsavtal med Cerbius, där vi kommer få in cirka 12,5 miljoner från dem rakt in i projektet. Tillsammans med de 38 miljoner där vi har garanterat så kommer vi täcka då de här kostnaderna för studien och operationella kostnader framåt. Får vi in mer pengar, då får vi titta på vad vi ska göra då med dem. Det som är viktigt här är att teknisk perioden kommer ligga från 29 maj till 12 juni. Det kommer vara en unit som innefattar 4 stycken aktier och en option.
Aktiepriset kommer vara, per aktie kommer vara 0,05 gånger 4, så 20 öre kommer det bli för priset för en unit. Och sen får man den här gratisoptionen där optionen ligger efter studieresultat. Så det är en superintressant möjlighet om man går in nu i det här bolaget. Och sen så tror jag det är viktigt också att titta på de ni jobbar med så att inte den stängs tidigare än den 12 juni. Vi kommer också jobba mycket med prospektet såklart. Vi har lämnat in det här till Finansinspektionen. Det kommer läggas ut på de bitarna så att ni kan nå det och läsa på om de här bitarna. Ska se om det är någonting som jag hade glömt här. Jag tror inte det. Så att där tackar jag er för att ni var med. Och jag finns ju alltid tillgänglig. Både på mejl och telefon som många av er vet. Så att, hoppas ni är med på den här resan. Tack så mycket.